Hej alla fina människor. Idag så ska vi fokusera lite på våra axlar och lite på nacken också. Det är någonting när vi är stressade så blir det ju ofta här som det sätter sig axlarna upp i nacken. Därför att vi spänner oss. Och så jag vill dela med mig lite sköna yogaövningar du kan göra för att slappna av i dina axlar. Men även kanske stärka dem lite grann. Och bara gör övningarna så gott det går. Har du ont så gör övningar lite mindre, lite mjukare kanske. Och bara följ din egen kroppssignal helt enkelt. Så vi börjar med att vi slappnar av lite, kommer in i kroppen. Oftast när vi är stressade så är vi väldigt mycket upp i huvudet, så känn kroppen. Känn sittbenen i kontakt med underlaget och tyngden där. Du kan placera dina händer på knäna med handflatorna uppåt, pekfingerspetsen mot tumspetsen. Och känna den där lilla kontaktytan som blir mellan pekfingerspetsen och tumspetsen. Känner ditt andetag som är helt naturligt just nu. Du gör ingenting speciellt med det utan det bara finns där. Känner axlarna att de slappnar av. Så ska vi göra den första övningen som är axellyft. Så du placerar händerna på knäna. Känn att du sträcker upp ryggen. Låt ryggen få sträckas upp och bröstkorgen få lyftas upp. Hakan lite indragen. Och så andas du in, lyfter upp axlarna upp mot öronen. Andas ut, sänker försiktigt ner. Så du andas in, lyfter upp. Andas ut, sänker ner. Och känn dina käkar, att de får slappna av så att du inte biter ihop. Fokus är i tredje ögat, punkten mitt emellan ögonbrynen. Så andas du in, lyfter upp axlarna in och upp mot öronen så att den pressar lite inåt halsen. Och andas ut, slappnar av, kommer ner med axlarna. Låter allting få slappna av en liten stund. Ta några långa djupa andetag här och riktigt känner andetaget att flöda genom kroppen så att du känner den där nere i magen när du andas in. Bröstkorgen som utvidgar sig. Allting som får sjunka in och ner när du andas ut. Så var ju det här andetaget en liten stund. Så går vi in i nästa övning där vi ska stärka axlarna lite grann. Och kanske kommer den vara lite utmanande för dig. Du får göra den så gott det går. Du sträcker upp armarna rakt upp mot taket. Spreta lite med fingrarna. Och sitter här. Du kan känna att du droppar ner axlarna lite. Så spänner du armarna. Fingrarna. Sitter i den här positionen. Långa djupa andetag. Det ökar blodcirkulationen upp till axlarna upp i nacken. Och efter den här övningen så kommer du känna en skön avspänning i kroppen.
kroppen, i axlarna. Så långa djupa andetag. En aktiv sträckning där musklerna får spännas. Fingrarna får spreta. Andetaget är långt och djupt. Ska göra den i en minut till. Och känner att tankarna liksom fastnar. Fokusera på andetaget. Känn att kraften kommer från naven. Den aktiva hållningen. Fokus i tredje ögat. Du kan också lägga till mantrat Sat och Nam. Du tänker Sat när du andas in och Nam när du andas ut. Och nu är det 10 sekunder kvar. Sen får vi vila lite. Och andas in. Håll kvar. Håll andan inne. Och andas ut. Och kom ner med armarna. Och låt händerna få landa på dina knän. Slappna av, känn känslan i axlarna, att de slappnar av. Så vänder du dina händer neråt, så går vi in direkt till nästa axelövning, som är skulderrullning. Så du kommer upp med axlarna upp mot öronen. Andas in, rullar dem bakåt och neråt under inandetaget. Och när du har kommit ner så andas du ut och rullar dem uppåt, framåt. Så andas in, bakåt och neråt. Andas ut, framåt och uppåt. Känner fortfarande att ansiktet får dem mjukt och avspänt. Och den här rörelsen får följa ditt andetag. Händerna får vara där de behöver vara. Kanske vill du ha dem i luften eller kanske vill du ha dem på benen. Och nästa gång du kommer ner så byter vi riktning och så gör vi åt andra hållet. Men samtidigt att vi andas in, bakåt och uppåt. Andas ut, framåt och neråt. Och låt rörelsen fortfarande få följa ditt andetag. Närvaron djupt in i tredje ögat. Satt när du andas in och Nam när du andas ut. Och nästa gång du kommer upp så håller du kvar där, andas in och andas ut och kommer ner med axlarna, slappnar av. Sluter dina ögon, låter allting få slappna av. Låter andetaget få fortsätta. Och den sista övningen som är mer för nacken. Tycker jag är jätteskön. Jag brukar göra den själv om jag känner att jag håller på att få en spänningshuvudvärk. Så sitt med rak rygg. Dra in hakan lite grann. Andas in och så viker du huvudet åt vänster. Har du problem med nacken? Var lite försiktig. Gör en lite mindre rörelse. Andas ut. Viker åt höger. Känn här att axlarna slappnar av. Och så ska du lägga till här att du gapar jättestort. För då får du mer de rätta musklerna i nacken.
Och nästa gång du kommer in i mitten så kan du stanna upp där och stänga munnen. Känna att allting får slappna av en liten stund. Gå inåt i kroppen. Känn efter hur det känns. Hur det känns i axlarna, i nacken. Så är du välkommen tillbaka till rummet. Hoppas att den här hjälpte dina kära axlar och din nacke. Du får jättegärna dela med dig hur det funkar för dig. Och har du problem med axlar och nacke, gör den regelbundet under en period och känn efter hur det känns. Har du några frågor överhuvudtaget så fråga i kommentarerna, kommentera hur det känns. Dela med dig av dina erfarenheter. Så där, det var allt för idag. Jag önskar dig en fantastiskt fin dag och ta hand om dig. Tack!